Sluta denna video med min favoritjulklapp. Även denna Valentino Donna. Fast även av dem en Polaroid. Två stycken Moonlight. Perfekt. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon, som du kan se i titeln, ska jag visa vad jag fick i julklapp 2021. Jag vill bara säga att jag inte gör detta för att skryta överhuvudtaget. Jag är jättetacksam för allt jag fick. Och denna videon blir bara väldigt omtyckt, så jag tyckte att det var kul att göra en ny för i år. Så jag hoppas verkligen att du kommer att tycka om denna videon. Jag tänkte att jag ska avsluta denna videon med min favoritjulklapp. Så om ni vill veta vad min favoritjulklapp är, så får ni stanna till slutet så får ni veta det då. Jag tänkte att jag skulle börja med vad jag fick från mina kompisar. Från Andrea fick jag detta shower gel kittet från Body Shop. Men jag fick det shower gel kittet från henne plus denna foaming shower gel från Rituals. Jag vet inte riktigt vad det kallas, men det är en shower gel som blir skum som skum, och så lägger du på den på kroppen som en shower gel. Det var vad jag fick från Andrea. Från Ellen fick jag dessa fina öronhängen som har hjärtan på sig. Och sen detta bubblet med persika smak. Det var vad jag fick från Ellen. Nu tänker jag att jag ska visa vad jag fick från farmor och farfar. Från farmor och farfar fick jag även denna hoodie som jag har på mig just nu. Sen fick jag även två stycken såna här vanliga Calvin Klein toppar. Jag har redan dessa, men mina är alltså 5-6 år gamla. Så jag behövde nya, och jag använder dem varje dag. Jag älskar dem, så att det var dags att skaffa nya. För att de är så äckliga och jag kan inte klara mig utan dem. Så jag fick en svart och en vit Calvin Klein topp. Sen fick jag även denna Valentino Donna parfymen. Det är nämligen så att två stycken av mina favoritparfymer har tagit slut. En som inte alls går att köpa längre. Det är en Victoria's Secret parfym, så att den går att köpa längre. Det är en sån där som har gått ur i sin... Alltså det var nog en parfym för det året. Så den går inte att köpa. Och sen en Ariana Grande parfym som inte heller är så himla lätt att hitta. Men den går att hitta. Så att jag behövde verkligen en ny parfym. Så det var väldigt kul att få denna Valentino parfymen. Sen fick jag även denna Karlskrona lampan. Jag vill inte öppna upp boxen eftersom att jag ska ta med den med mig tillbaka hem. Så jag vill inte öppna upp den så att någonting går sönder sen när jag tar det tillbaka. Men här är en bild på hur den ser ut. Det var allt jag fick från farmor och farfar. Nu tänker jag att jag ska visa vad jag fick från mormor, morfar och gammelmoster. Det första jag fick, här är dessa skumtomtar i denna kartongen. Sen så fick jag även av dem en sån här grå Calvin Klein topp. Denna blev dock en senare julklapp. Jag var inne i stan med gammelmoster för någon dag sedan, och då så hittade vi denna i butik och så köpte hon den till mig i senare julklapp för att jag verkligen ville ha denna. För att jag har ju en grå sån här, men den är helt borta. Denna färgen är borta, och detta är min favoritfärg av dem också. Så att den här behövde jag verkligen för att jag inte har någon. För att den liksom har helt försvunnit. Så att det här blev jag väldigt glad över. Sen fick jag även tre stycken trosor från Calvin Klein. Ett par vita, ett par svarta och ett par gråa. Som ett matchande set till topparna. Sen fick jag denna girlfriend-parfymen från Ariana Grande.
Jag sa ju att två av mina favoritparfymer är slut. Och den andra som inte är Victoria's Secret är från Ariana Grande. Det är hennes Moonlight. Den är tydligen svår hittad, så jag fick denna Girlfriend från henne. Och jag visste inte hur den luktade, men när jag var inne i stan med gammal moster så luktade jag på denna i butik och den luktade jättegott. Så jag kommer definitivt att behålla den. Sen fick jag även denna Tåt spaden från Andes Petter. Sen fick jag även denna smörkniven. Jag fick två stycken såna här smörknivar. Sen fick jag även av dem en Polaroid-kamera. Jag kommer ta massor av bilder med denna. För 2022 och slutet av 2021. Så att den här kommer komma i väldigt bra användning. Sen fick jag även två stycken Moonlight parfym från Ariana Grande. Jag vet inte riktigt från vilka jag fick en och vilken jag fick den andra, men jag fick i alla fall två stycken. Detta är den som är en av mina favoritparfymer som har tagit slut. Så nu har jag två. Perfekt. Jag gissar att jag fick ena från mormor, morfar och gammelmoster och sen den andra från farmor och farfar, men jag minns inte, men jag gissar att det är så. Det var allting jag fick från mormor, morfar och gammelmoster. Jag fick två stycken grejer från morfar och Anna också. Det är dessa öronhängen som jag har på mig nu. Och det här halsbandet som jag har på mig. Det var ett kit med dessa öronhängen och halsbandet. Jag tycker verkligen att det var ett par fina öronhängen och ett fint halsband. Det var det jag fick från morfar och min syster Anna. Nu tänker jag att jag ska visa vad jag fick från min syster Anna. Jag kan börja med denna foundation borsten från It Cosmetics. Sen fick jag även det här kittet med tre stycken ljusstakar, heter det så. Den första ser ut så här, den är lite krämvit kan man säga och sen guldig i mitten. Den andra är i samma färg, eller så kanske man kan säga krämig vit och lite grå tycker jag också den är. Men denna har en annan form från den andra. Och så har vi en till som är i samma form som den första jag visade. Det var allt jag fick från min syster. Nu kommer jag fram till de sista personerna och det är mamma och pappa. De flesta grejerna jag fick från mamma och pappa har jag inte med mig nu. Så jag kommer att visa bild eller video på det jag fick så ni får se hur det ser ut. Jag kan börja med en sak som jag har med mig och det är denna Calvin Klein toppen. Ännu en till Calvin Klein topp. Detta blev en Calvin Klein jul. Denna röda med svarta streck runt. Jag hittade denna på Zalandos hemsida och tyckte den var jättefin. Och den fick jag. Jag skulle även ha fått trosor till denna, men de försvann i leveransen. Så att, sen fick jag även denna ringlighten med ett kit i. Det var ett kit med ringlighten som har tre olika färger. Och sen en mikrofon till den och några andra grejer som stativ och kablar var i det kittet. Sen fick jag även dessa tofflorna här. Jag har faktiskt på dem just nu när jag filmar detta. Sen fick jag även detta understället. Sen fick jag även denna pyjamasen från Polan och Pyret. Jag tänkte att jag skulle avsluta med min favoritjulklapp. Och det är denna Apple Watchen. Jag fick en ny Apple Watch i julklapp. Så det är den nya Apple Watch 7 i svart färg och den lilla storleken. Nu är detta jag sådär 7 dagar i framtiden. Egentligen så ska denna videon redan vara uppe, men jag har inte
kunnat komma åt något internet. Så att jag har inte kunnat ladda upp den här videon. Men jag hoppas från för mig nu, imorgon, så hoppas jag att kunna få upp den här videon. Men jag kom på när jag redigerade att jag missade 3 grejer i videon. Så jag tänkte bara att jag skulle nämna dem nu, nästan i slutet av videon. Det är 2 grejer från mamma och pappa och en grej från farmor. Jag tänker att jag ska börja med det från farmor. Från farmor fick jag också det här torrschampot. Jag önskade mig ett torrschampo eftersom att det jag har hemma är jättedåligt. Jag tycker inte om det. Och jag skulle behöva använda torrschampo mer, men jag gör det typ aldrig eftersom att jag har det här väldigt dåliga hemma. Så nu med det här så hoppas jag att jag kan använda det lite mer. Så det var det jag hade missat från farmor. Från mamma och pappa fick jag även denna handkrämen. Det är den handkrämen jag använder varje natt. Och den tar alltid slut någon gång. Så att detta var en väldigt bra julklapp. För att hade hon inte köpt den hade jag köpt en ny till mig själv. Så fort den jag använder just nu tar slut. Den jag visar er nu är den jag har just nu. Men jag har en ny som jag fick i julklapp där hemma. Sen fick jag även detta lypsylet från mamma och pappa. Detta var alla julklappar som jag glömde att nämna i videon. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Let it snow.